inför mötet mellan Öster och Malmö FF. Ett viktigt möte för båda lagen. Malmö ligger just nu trea i Allsvenskan. Och behåller man den positionen så blir det UEFA-cupspel nästa säsong. Medan Öster spelar för sin fortsatta allsvenska existens. Och vinner man ikväll så klättrar man över kvalstrecket och går förbi Trelleborg. Och Stefan Thulin, det är två lag som man tycker borde spela för segel. Ja, inget av dem är bekänt av att spela oavgjort ikväll. Och som du sa, Malmö FF vill ju gärna vara med ute i Europa nästa säsong i UEFA-cupen. Öster har plötsligt chansen att ta sig upp även från en kvalplats. De kan ju passera till det var ju faktiskt om de vinner ikväll. Tre alternativ för Öster, antingen åker de ur så får de kval eller så klarar de sig utan kval. Ja, för några veckor sedan såg det inte ens ut som om de skulle gå till kval. Men de har ju ryckt upp sig på ett beundransvärt sätt de senaste veckorna. Vi kan väl ta och titta på tabellen och så småningom också restprogrammet, för det är intressant. Här ser vi då alltså att Öster ligger 3 poäng bakom Trelleborg men har bättre målskillnad. Och det är ett riktigt race där i bort. Ja, jag hoppas naturligtvis att jag gör ett i alla fall minst idag. Ja, vi får se hur det går. Du har annars haft en fantastisk säsong, näst bästa målskytt i Malmö FF. Varför har det gått så bra för dig i år? Nej, jag vet inte. Det gick väl på redan i början så det bara fortsatt helt enkelt. Bara kört på. Lite kritik har riktats mot dig ändå. Du faller för lätt, sägs det. Jaså? Ja, jag vet inte. Det måste vara väl lätt. Nej, jag vet inte. Det är på grund av min spelstil också, tror jag. Jag är rätt kvick och så här. Så att, nej, de fäller mig helt enkelt och trillar inte rätt. Det är inte så att du saknar lite muskler? Jo, kanske det gör jag nu. Jag kan 4-5 kilo är inte skadat. Du räknas som en av framtidsmännen inom svensk fotboll. Vad har du för förhoppningar inför framtiden? Jo, helt klart. Jag satsar på A-landslaget. Men kanske inte just nu, men i framtiden. Två intressanta spelare. Alltså Hans Eklund, skyttekung 92. Och Stefan, är Eklund bra? Är Öster bra? Jag skulle vilja säga som så att om inte Hans Eklund hade stannat i Öster så hade vi inte stått här idag, du och jag, Niklas. Jag tror inte Öster hade spelat i Allsvenskan då. Det kan du ju möjligen sänt någon Division 1-match härifrån. Men han är oerhört betydelsefull och han är ju inte bara årets målkung i Öster. Han är ju 90-talets bästa målskytt i Allsvenskan. Det ska vi komma ihåg. Det är en mycket värdefull spelare. Och så har vi då Yksel Osmanowski, Sveriges snabbaste fötter. Allsvenskans snabbaste fötter i alla fall. Ja, det är möjligen Hasse Blomqvist i Västra Frölunda som kan konkurrera. Men han är oerhört kvick. Man sa att han ramlar lätt, men är man så kvick som han är så har man stora förutsättningar att lyckas i modern fotboll om man har den rätta inställningen, och det verkar han ha. Nu ska ni få möta ytterligare några profiler att hålla ett extra öga på under matchen. Vi börjar med nummer 19 i Öster. I kroppen om de här killarna hade vunnit mot Egefors i förra omgången, för då hade de också haft chansen att ta guld. Det har de inte nu. Och naturligtvis så måste det vara en besvärlig situation för Trelleborg som har känt sig klara under en längre tid. Och nu högst upp är man med i bottenstriden. Man har ett tufft program, man har Göteborg och man har Norrköping borta. Ja, det är ju det som talar emot dem, just detta att de inte hade räknat med att hamna här. Och det är väldigt svårt att bryta en sån trend. Ni såg Malmö göra sig beredda i spelargången. Nu kommer också Öster med Niklas Persson i spetsen. Han får gratulationer utav domarna därför att han har utsetts till årets spelare utav Elitseriedomarklubben, och det är ett fint pris. Ja, det är ett pris som en spelare som har uppträtt på ett sportsligt sätt under hela säsongen får. Får vi er tre grabbar bredvid varandra så får vi en bild på er. Johnny Fedel. Malmös målvakt skymtar ni i bakgrunden. Det har inte varit samma gamla Johnny Fedel den här säsongen som tidigare. Han har gjort några fatala misstag som har kostat Malmö FF viktiga poäng. Flera av dem i slutminuterna för övrigt. Så att han är nog inte riktigt nöjd med sin säsong. Nu drar det ihop sig och Fedel är som sagt var rutinerad. Kommer nog inte att göra några blundrar i afton, men det får vi se. Spelarna kommer in på planen inför detta viktiga möte mellan Öster och Malmö FF. Det är den näst sista omgången utav Allsvenskan som inleds med den här matchen. Vi ska
alldeles strax ta laguppställningarna också. Det är några små förändringar i de båda lagen jämfört med senast. Om vi börjar med Öster så har man på Lundin i mål. Så har man Jens Svensson som högerback istället för Kristoffer Klo som är lårskadad. I mittförsvaret Fredrik Bild och Christer Frisk. Och så Niklas Persson längst ut till vänster i backlinjen. På mittfältet längst ut till höger Lasse Johansson, nummer 14, nummer 15 Fredrik Gustafsson, nummer 12 Kristoffer Olofsson och nummer 10 Andreas Bild. Längst fram Stefan Tordarsson och nummer 11 Hans Eklund. På avbytarbänken finns följande spelare. Ivarsson, reservmålvakten. Sen har vi Axberg, också Anders Blomqvist och Andreas Ottosson. Två spelare som har fått kliva åt sidan nu när Axberg gjort några omdispositioner i laget sedan han kom. Malmö FF med Johnny Fedel i mål. Högerback nummer 13 Mattias Thylander. I mitten nummer 2 Jörgen Olsson och nummer 4 Jonas Virmola. Längst ut till vänster nummer 5 Tommy Jönsson. På mittfält är det tremanna mittfält med Hans Mattisson nummer 6, nummer 10 Daniel Andersson och nummer 25 Björn Enqvist. Framåt heter trion Yxel Osmanowski, 11 Niklas Kindvall och 17 Niklas Gudmundsson. Och det är, när man ser de här grabbarna, ett bra lag. Vi ska också konstatera att Christian Karlsson finns på bänken. Han har ännu inte lyckats ta en plats. Han är ju tillbaka efter sin skada. Knäskadades ju mot Polen i landskampen i maj. Pavlovic, Trepevski och Tavell. Övriga också Stringheim då var reservmålvakt. Dags för avspark. Öster mot Malmö FF. Öster spelar alltså för att undvika degradering. Och Malmö spelar minst för att behålla sin tredje plats, vilket betyder UEFA-cupspel nästa säsong. Och intressant är ju här att Niklas Kindvall är tillbaka i laget. Han missade matchen mot Degerfors. Och det var också han som gjorde Malmö FFs mål när de här två lagen möttes i våras. En match som slutade 1-1. Vem som gjorde Östers mål? Den tror ni? Hans Eklund. Virmola ut till Tommy Jönsson. Malmö har ju trillat boll på ett mycket trevligt och underhållande sätt den här säsongen. Det är Daniel Andersson som hämtar ut till Mattias Thylander. Så Jörgen Olsson nummer 2 som är i kanonform just nu. Tommy Jönsson. Springer Gudmundsson i djupled, men Öster kan få tag i bollen för första gången. Fredrik Gustafsson offrar sig och bollen till Niklas Persson, ytterbacken, lagkaptenen. Till Hans Eklund, Eklund tillbaks till Niklas Persson, men Thylander tar in framför Niklas Persson. Vi kan ju säga att Malmö FFs holländske tränare Frans Thijssen lär som han levde. Han var ju själv en mycket teknisk spelare. Bollsäker, kreativ. När han spelade i bland annat Ipswich som han vann UEFA-cupen med 1981. Hans Eklund har Jörgen Olsson i ryggen. Får hjälp utav Niklas Persson. Så tänker till Gustafsson i djupled. Kan inte spela den bollen, därför Gustafsson offside. Eklund igen. Gustafsson. Niklas Persson. Fredrik Gustafsson. Har Thylander i ryggen. Och så Malmö. Osmanowski till Kindvall. Efter spelat tätt. Och Andreas Bild. Fredrik Bild och Andreas Bild är alltså bröder. Pappa är förre landslagsmannen P.O. Bild. Daniel Andersson. Niklas Kindvall. Ja, det är Enqvist. Gudmundsson når inte i fattbollen. Öster alltså utan Klo, Kristoffer Klo som har gjort stor succé. Han spelar inte lårskadad. Högerback istället Jens Svensson. Och Niklas Kindvall är alltså tillbaka i Malmös lag igen. Han var sjuk senast mot Degerfors. Det betyder att nummer 19, Dejan Pavlovic, börjar på avbytarbänken. Fredrik Gustafsson styr den blint ut till höger. Det är Björn Enqvist för Malmö. Mattias Thylander.
Daniel Andersson. Jörgen Olsson, en djupledsboll till Niklas Hindvall. Det var risk för Hans där. Och en österspelare var Fredrik Bild. Jens Svensson då. Hans passning når inte fram till Stefan Tordarsson. Ja, efternamnet är ju bekant, inte minst i den här stan. Teitur Tordarsson, hans farbror, var ju skyttekung och svensk mästare med Öster i början på 80-talet. Numera förbundskapten för Estland, som nu Sverige faktiskt lyckades besegra. Fredrik Gustafsson. Ja, det är en fin passning av Bild fram till Hans Eklund. Eklund har Jörgen Olsson emot sig i straffområdet. Vänder bort Olsson, så spelar han. Bollen förbi Tordarsson. Och ett embryo till målchans. Bra djupledsboll och bra löpning av Hans Eklund. Han är alltid vaken för de här situationerna. Försöker att hitta ytor bakom motståndarnas backlinje. Andreas Bild har ett bra spelsinne om bra tillslag. Tom Jönsson, så blir trång för Mattisson. Öster bryter. Lasse Johansson till nummer 12 där. Ottosson, så ligger det Olofsson, så ligger den österspelare. Det är Tordarsson som ligger på mittplanen. Lasse Johansson för Öster allt jämnt. Se om Febel kastar ut bollen. Ja, det gör han. Och då får man se om Stefan Tordarsson. Isländsk U21-landslagsman. Det är alltså två österspelare som krockar med varandra här i den här lite fartfyllda situationen. Bo Axberg, ny tränare i Öster. Tidigare varit allsvensk tränare i IFK Norrköping. Och 1-2. Han har för övrigt en hel del gemensamt med nye förbundskaptenen Tommy Söderberg. Han började spela fotboll i Ängby IF precis som Tommy Söderberg. Han har varit ungdomstränare i Brommapojkarna precis som Söderberg. Han har varit i BK Väster, ett Stockholmslag, som tränare precis som Tommy Söderberg. Tommy Jönsson, Kindvall. Går förbi Jens Svensson, Kindvall då en boll fram till Yxel och Osmanowski. Mattisson finns till vänster, Osmanowski lämnar till Kindvall. Och det blir för tamt och Öster kan bryta. Tordarsson fastnar på Daniel Andersson, Jens Svensson. Hans Eklund släpper den till Olofsson. Och så Andreas Bill. Ut till vänster där Niklas Persson har fyllt på. Persson mot Tylander, så kommer inlägget. Förbi samtliga. Kan Tordarsson nå den bollen innan den går ut? Ja, det kan han. Inlägg som inte blir speciellt lyckat, det kan ni konstatera. Niklas Persson, lagkaptenen, rutinerad, snabb, före detta forward. Det är ju flera spelare i Östers backlinje som har förflutet som anfallare. Ja, Jens Svensson är exempelvis, som jag har fått gå in som högerback nu. Han är ju definitivt ingen försvarsspelare från början egentligen, men Bosse Axberg valde att placera honom där i den här matchen innan Kristoffer Klo inte med. Så att han slipper göra för stora ändringar inom laget. Han tror att Jens ska klara den här uppgiften. Tommy Jönsson till Daniel Andersson. Motlägget går fram till Gudmundsson. Tommy Jönsson igen, som har en fin vänsterfot. Spelar till Mattisson. Gudmundsson. Gudmundsson som förresten också spelade lite för Ipswich. Tjänar i Chasens gamla klubb i slutet av förra säsongen. Och utlånad ifrån Blackburn. Utlånad dit. Virmola. Tom Jönsson, Niklas Kindvall. Och Jens Svensson i ryggen. Tordarsson. Får med sig bollen. Går fram till Eklund. Nej, Tylander. Och det är frispark dessförinnan för Öster. Fortfarande 0-0 på Värensvallen mellan Öster och Malmö FF. Spelat i strax 8 minuter.
Christer Frisk lirar bollen in i straffområdet. Här är Tylander. Där är Österspelare också som gör sig illa. Det är Hans Eklund som landar på ryggen. Får en knuff här av Mattias Tylander i ryggen och landar lite olyckligt. Tylander till Osmanovski. Jörgen Olsson en lång boll och nu är offside. Han kände på sig att han var offside. Yxel Osmanovski sprang upp en bit men inte tillräckligt. Makedoniskt ursprung. Han FF spelar ju som synes 4-3-3 då vid offside-situationen igen. Där kan vi konstatera att linjemannen har alldeles rätt. Eller den assisterande domaren som vi säger numera. Jo, Malmö FF spelar ju 4-3-3 och risken med ett sånt spelsystem är att man inte får bredd på anfallen. Men uppenbarligen har Malmö FF lyckats med detta. Och vi har offside på Niklas Gudmundsson. Har de lyckats med detta tack vare en stor rörlighet i laget och att de har ytterbackar som gärna går fram. Mattias Tylander och Tommy Jönsson alltså. Och så har de ett par vänsterfötter i laget också, ett par vänsterfotade spelare. Det är väldigt viktigt för balansens skull. Det är ju det landslaget har saknat när nu inte Jesper Blomqvist har varit med. Vi har ju ingen naturlig vänsterback exempelvis och det är en stor nackdel. Alltså Johansson. Det är vänsterfotat fast han spelar på högerkanten, nummer 14. Fint Tordarsson ut till Niklas Persson som har fyllt på ifrån sin vänsterbacksposition igen mot Tylander. Springer förbi Tylander, ja där får inlägget. Och undan Jonas Irmola, bollen ut till Niklas Persson igen. Fredrik Gustafsson. Persson, nytt inlägg att vänta. Hans Eklund. Tylander tar ner den bollen, halkar lite grann och Fredrik Gustafsson kan komma emellan. Eklund tar bollen och får en hörna, matchens första. Hans Eklund. Ja, det var Niklas Perssons offensivlusta, offensivvilja som skapade den här situationen från början. Fredrik Gustafsson med hörnan. Niklas Persson springer mot den främre stolpen. Stefan Tordarsson går upp med Jonny Fedel, tar bollen tryggt. Säkert. Snabb kontring, eventuellt. Det är Björn Enqvist. Fin boll. Ja då. Det är friläge. Det är Kindvall. Och det är, ja, det är räddning av Paul Lundin. Och så är det nickmål av Yxel Osmanovski. 1-0 till Malmö. En snabb kontring. Enqvist till Kindvall. Och så blir det retur. Och på den returen håller sig Yxel Osmanovski framme. Och gör mål. Yxel Osmanovski som är uppe på 10 mål nu i Allsvenskan. Här ser vi Björn Enqvist fina boll rakt över till Niklas Kindvall som håller undan men som får bollen lite för långt ifrån sig där. Och ser Osmanovski påpasslig fram och nickar in 1-0. Ett exempel på Malmö FFs kvicka, rörliga anfallsspel. Ställde om väldigt snabbt där från försvar till anfall. Kindvall igenom igen. Håller undan för Andreas Bild. Så Osmanovski framme. Samtidigt som Öster genom Hans Eklund försöker ta sig in i straffområdet. Han skjuter på täckande Daniel Andersson som skott Andreas Bild. Jag tror att den tog på Stefan Tordarssons hand. Jag får se målet en gång till. Niklas Kindvall som försöker chippa den över på Lundin men får inte upp bollen. Se Osmanovski där. 0-1 Öster Malmö. Tylander. Enqvist. Och Virmola som kommer härifrån Växjö förresten. Nummer 4 i Malmö FF. Bra direktspel av Kindvall till Mattisson.
Mattisson försöker skära in, fastnar på Olofsson och får frispark. En 5-6 meter utanför straffområdeslinjen. Ska vi se, Daniel Andersson har ju ett bra skott, ett släktdrag. Jag ser situationen en gång till. Ja, både pappa Roy och storebror Patrik har bra tillslag. Jag vet inte om farsan fortfarande har det, men han hade det i alla fall. Enqvist finns där, Gudmundsson, också nummer 10 Daniel Andersson. Fyra österspelare bildar mur. Och det är Enqvist till Gudmundsson, det är en variant. Gudmundsson lyrar den mot den bortre stolpen, men det är offside. Och så var bollen ute också dessutom. Niklas Gudmundsson för HBK-aren. Mattisson. Drott på Svensson. Lasse Johansson. Rodarsson. Gustafsson. Bild. Niklas Persson. Som hittar ytor där ute till vänster. Persson och Eklund försökte se på ett väggspel. Istället Osmanovski. Tre österspelare trycker omkull Yxel Osmanovski. Som tydligen får rejält ont. Och det kommer bli varning. Ja, det är Christer Frisk som är uppe i ryggen på Yxel. Det blir en tillsägelse för Christer Frisk. Flera av österspelarna ligger ju i farozonen. Att bli avstängda i nästa match. Oerhört många. Målskytten Yxel Osmanovski uppe på benen igen. Jörgen Olsson. Mattisson. Nummer 6 i Malmö som springer kopiöst under en match. Jörgen Olsson. Kan avancera. Björn Enqvist. Utanför springer Mattias Tylander. Ja, det är Gudmundsson. Här är inte det Osmanovski. Det är Öster som bryter i vilket fall. Fodarsson. Till Lasse Johansson. Det är Jens Svensson som alltså vikarierar som högerback idag nummer 9. Oj då! Fedel. Ja, det vi pratade om. Han har gjort några grodor under den här säsongen. Grodor som kostat MFF poäng. Tylander, Enqvist, Fredrik Gustafsson i ryggen löser det bra. Tylander igen. Niklas Gudmundsson glider förbi Christer Frisk. Så kommer en lyftning fram emot Osmanovski. Och Lundin som är skåning. De är ursprungligen från Osby. Lovande brottare en gång i tiden. Valde faktiskt mellan Öster och MFF en gång i tiden. I förra säsongen utlånad till Umeå. De var utkonkurrerad utav Claes Gren. Malmö då? Ja. Det blir ett stopp för Daniel Andersson, men det blir frispark framförallt. En av många U21-landslagsmän. Ja, Daniel Andersson är till och med A-landslagsman nu i Malmö FF. Jörgen Olsson. Enqvist. En av U21-landslagsmännen. Tylander. Ja, det är inte bara Niklas Gudmundsson som har spelat i England. Och dagens aktörer. Men Enqvist har ju varit i Crystal Palace bland annat. Och Jonas Virmola i Sheffield United. Här då, ingen offside. Vi friläger, det är Yxel Osmanovski. Och det är över. Ja, de skapar chanser, Malmö FF. Har inte sett helt stabilt ut i Östersmitt försvar. Ser vi chansen. Osmanovski som får bollen i precis rätt ögonblick. Med lite sen i avslutningen där som stressas till ett dåligt skott.
Och Dosmanowski och Kindvall stod i bra position. Helt utan markering. Ja, nej, det har varit öppet i Östers försvar i ett par tillfällen. Det borde bekymra Boaksberg här. Får man frispark när Gudmundsson höll på att rinna igenom. Nu står det fara med Fredrik Wild. Jordansson hade Wilmål i ryggen. Lasse Johansson skjuter. Det blir för tamt det skottet. Lasse Johansson. Skarvar Niklas Gudmundsson elegant till Kindvall. Kindvall lyfter fram den mot Mattisson. Snabbt långt uppkast utav Paul Lundin. Hans Eklund nickar ner den. Här kommer Kristoffer Olofsson. Ute till vänster Niklas Persson. Han får bollen där. Fredrik Gustafsson. Svensson. Jens. För Wirmola. De har en lång och brokig karriär bakom sig. Det är alltså Växjökille från början, Jonas Wirmola spelade i Växjö BK, men har varit i Öster också. Spelade en match i kvalserien 91 för Öster. En match, ett mål. Han har varit i Spårvägen och Sheffield United och Dundee United. Och Kalmar FF och allt vad det är. Ja, det var ju ingen som trodde egentligen att han skulle bli en elitspelare för några år sedan, och alla var ju chockade när han fick ett proffskontrakt plötsligt med Sheffield United. Det var ju de som ansåg att han var så otäcklig så han inte kunde dämpa en cementsäck, men han har andra egenskaper än teknik, en vilja och en vinnande inställning. Jag ser att han kom tillbaka till MFF i somras från norska Schalke. Christian Karlsson blev skadad så behövde MFF en innerback. Tommy Jönsson. Niklas Kindvall. MFF har bra intentioner i sitt anfallsspel. De varierar kort med långt. Jag såg ett exempel på där Niklas Kindvall försökte hitta Osmanowski med en diagonalpassning över hela banan. Gick inte riktigt fram, men intentionen var riktig. Jumela visar en av sina främsta kvaliteter i huvudspelet. Fredrik Gustafsson, Stefan Todarsson. Passningen hamnar mitt emellan Hans Eklund och Niklas Persson. Istället Mattias Tylander, Niklas Gudmundsson, Tylander. Johan Engqvist, så kommer Todarsson i ryggen. Engqvist löser det bra. Fotbollsdrivning som höll på att gå vägen. Eklund, Bild. Ja, så kommer inte Österspelarna överens om vem som ska ta den där lyftningen ifrån Andreas Bild. Så det är Osmanowski. Tvärstopp. Och Fredrik Bild. Och så Hans Eklund. Eklund. Ja, det är fint. Till Lasse Johansson som lyfter den utanför. Vilket läge. Lasse Johansson. Ja, det är ett mycket bra österanfall här. Lasse Johansson får med sig bollen i djupled, försöker chippa den över Fedel. I hörna för Malmö FF. Till chansen än en gång. I ledning av Johnny Fedel. Fredrik Gustafsson med hörnan mot den främre stolpen, men den nickas undan av Niklas Kindvall. Gustafsson. Olofsson där, Gustafsson igen, de båda inne i mittfältarna. River, Lasse Johansson som hade den goda chansen. Olofsson kan ta sig in i straffområdet, ja det kan han. Spelar han den rakt på en Malmö FF-spelare som var Engqvist. Osmanowski hårt trängd, skickligt för ut den till Tyland. Ligger han ner? Ja, ställer sig upp nu.
Yxel Osmanovski. Halva den första halvleken avverkad på Värensvallen i Växjö. Det står 0-1 mellan Öster och Malmö FF. En match som gäller mycket för båda lagen. Malmö spelar alltså för en plats i Europa nästa säsong. Medan Öster spelar för sin fortsatta allsvenska existens. Utkort på Christer Friska. Niklas Persson. Springer Eklund mot den främre stolpen. Och där är också Olofsson. Kristoffer Olofsson. Christer Frisk. Lasse Johansson bryter. Här kommer Öster på ganska bred front och bollen fram till Eklund, ingen offside. Eklund vänder och skjuter på täckande Malmö-spelare. Eklund gestikulerar mot Fredrik Gustafsson som tyckte att Gustafsson skulle fortsatt själv. Ja, antingen det eller att spela tidigare. Nu släpper han i alla fall bollen. Ja. Ut till Hasse, men han tvingas vända inåt. Kommer lite i tidsnöd där för att skjuta med vänstern. Vänder inåt. Och sen blockerar hans skott. Hörnan. Det blir inget av, men Öster behåller bollen. Och offensiv tredjedel. Ja, han ville ha bollen tidigare, Eklund. Den här passningen kom så tycker han att det var för sent. Här ser vi Johnny Fedel som ju har landslagsmeriter utifrån A-landskampen. Offside på Osmanovski. Ja, det var ju många som trodde att han skulle vara mannen att efterträda Thomas Ravelli i landslaget för några år sedan. I början på 90-talet. Men han har inte riktigt motsvarat förväntningarna. Varit lite för ojämn. Här kommer Malmö. Det är Gudmundsson. Daniel Andersson. Över till Tommy Jönsson. Det springer Mattisson. Får bollen där. Hans Mattisson. Jens Svensson. Mot sig. Bland annat. Det var tre stycken österspelare. Daniel tvingas Andersson. Tvingas vända hem till Virmola. Mattisson. Så kan det bli österkontring eventuellt. Nej, Mattisson tar revansch. Tommy Svensson, en trevlig match här långt fast och Öster ligger under. Ja, det var trevligt. Öster har ju haft ett par riktigt bra chanser här nu på slutet. Så att det kommer nog hända mycket ännu, det tror jag. Du tror på en vändning? Ja, det är en sån här match som kan gå hur som helst, tror jag. Bägge lagen spelar tekniskt trevligt. Malmö har ju varit lite effektivare än så länge. Okej, tack så mycket Tommy. Det blir mer Tommy Svensson i halvlek, så är med oss då. Mm. Tommy Jönsson. Tommy Svensson som ju har ett stort österhjärta. Det har ju hela klanen Svensson. Vi får vänja oss nu med att kalla honom för före detta förbundskapten. Känns lite ovant ännu, efter 7 år. Jo, Tommy var ju med och gick upp i allsvenskan 1967. Han var med och vann allsvensk guld 1968 innan han blev proffs i Belgien, Standard Liège. Hans Eklund har ganska hög fart, utmanar Olsson när han spelar den inåt förbi bild. Och kommer Jönsson att spela undan, men med högerfoten så Jönsson får inte undan bollen riktigt. Malmö spelare offrar sig och gör det lite väl brutalt. Det är Mattisson som kommer med dobbarna före och det är frispark för Öster i ett ganska bra läge.
Ja, kan vara läge för Andreas Bild här. Där ser vi ett alldeles riktigt omslut av Sten Johansson. Han kommer in vårdslöst och sent. Och det kan vara ett läge för Andreas Bild här som har bra tillslag och känsla i högerfoten. Bild går bort ifrån situationen. Det är Stefan Thordarson som kliver fram och skjuter. Och blir oerhört besviken på sig själv. Det ska han vara också, tycker jag. Det var en okoncentrerat lag, det är frispark. Ja, det är inte hans farbror godkänt. Så Tommy Jönsson här tidigare, han skulle spela undan bollen med höger men misslyckades. Det är märkligt att vänsterfotade spelare ofta är oerhört enbenta. Mer enbenta än högerfotade. Ja, det finns många teorier om det där. Men också det faktum att vänsterfotade spelare ofta är oerhört begåvade med sin vänsterfot. Nacka Skoglund exempelvis och gamle Puskas, för att nämna ett par i den äldre generationen. Man brukade ju säga om Puskas att har man en sån vänsterfot så behöver man ingen högerfot. Därmed inte sagt att jag jämför Tommy Jönsson med Puskas eller Nacka. Olofsson ska nicka den. Stefan Thordarson hinner inte fram Gudmundsson. Sökte Mattisson. Kamp Daniel Andersson. Nej, han får inte tag i bollen. Hans Eklund istället. Niklas Persson finns längst ute till vänster. Han är mera vänster ute till vänsterback. Niklas Persson mot Tylander. Ja, så försöker han spela den emellan. Lyckas. Får fram den till Stefan Thordarson. Thordarson då. Får han in bollen? Nej, han fastnar på Tylander. Det är en ny kamp spelarna emellan. Finns Andreas Bild där, ja. Nummer 10. Fredrik Bild. Och så offside. Jag är inte helt säker på att det var offside, men vi sitter inte helt i linje så att... Ja, det är korrekt. Alldeles korrekt. En stor eloge till den assisterande domaren. Annars är det faktiskt så, det visar undersökningar, att ungefär en tredjedel av alla offside avvinkningar och avblåsningar är felaktiga. Det kan vi ju ofta konstatera när vi ser repriserna, men det är klart det är ju lättare för oss som har tillgång till dem. En aning. Mattisson. Andersson och så kommer Jönsson då. Måttar med sin vänsterfot. Det blir bra till Niklas Kindvall. Kindvall har Fredrik Bild i ryggen. Så hamnar båda två i reklamskyltarna. Målet kan inte hållas kvar i spel utav Lasse Johansson. Niklas Kindvall. Skyttekung i Norrköping. Gjorde 23 mål. Mycket bra siffra. Det har inte kommit upp i på mycket länge. Senast någon... Det är mer än 23 mål. Det var på 70-talet. John Lildamma Mattsson för Öster. Kommer MFF. En ny våg. Enqvist. Offside på Mattisson. Då vill Lundin sätta igång spelet snabbt. Men får inte göra det. Ser vi situationen en gång till. Ja, han är ju inte offside här, Mattisson, men däremot är det Gudmundsson som är i offside-position när bollen går. Ska nickas den utav Eklund, men för långt. Lildamma Mattsson, ja, det är en av de två spelare som har vunnit Allsvenska skytteligan 3 år i rad. Den andra spelaren kom från Göteborg, Niklas. Måste jag ju påpeka. Kolla för Jakobsson i Gais på 50-talet. Ja, han var inte från IFK i alla fall. Nej, det var han inte. Nej, han var så här, från Gais, en klubb som kommer längre och längre från allt vad allsvenskan heter. Han lyckades ju inte ta sig upp från division 2 i år. Men de har
har ju, vad jag förstått, fortfarande publik på sina matcher i alla fall. Ja, de har en trogen supporterskara och därför är det ju synd att de inte lyckas ta sig upp. Niklas Kindvall försöker, men han strandar på Christer Frisk, nummer 4, som alltså har flyttats in i mittförsvaret istället för Niklas Persson. En rokad som fram till nu har varit lyckad. Det har blivit tätare också i Östers försvar. Det var lite si och så under den inledande kvarten. Ja, framförallt verkar det ju som Niklas Persson trivs alldeles förträffligt ute på vänsterkanten. Han har varit en av Matsins behållningar så långt. Det kommer han kanske när han hade kunnat få läge där. Ja, han skulle nog ha haft bollen, för det var en hel autostrada för Niklas Persson. Kindvall i offside. Också han, en berömd far som sitter där. Det är Kindvall. Niklas hade det ju lite bekymmersamt i våras, gjorde inga mål och var petad, tidsdeppad av nye tränaren Frans Kjesen. Men sen började han göra mål, Niklas, och då har han återfått sin plats i anfallet. Kullander då, fin boll till Niklas Kindvall som är fri. Niklas Kindvall mot Paul Lundin och han lobbar bollen elegant in och gör 2-0. Niklas Kindvall, 0-2 Östermalmö. Så kallt. Ja, det syns att han har självförtroende nu igen, Niklas Kindvall. Och sitt pappa Ove och gör inga större gester. Han jublar säkert inombords. Här ser vi det, ett exempel på Malmö FFs djupledsspel. Mycket bra boll av Mattias Tylander. Kindvall springer i rätt ögonblick och så chippar han bollen över Paul Lundin så som han har gjort många gånger förr i sin karriär. Han är väldigt säker i de här situationerna. Han var inblandad även i Malmö FFs första mål. Den gången kom han i tidsnöd och lyckades inte chippa bollen, men det blev ju en retur som Osmanovski gjorde mål på. Fredrik Gustafsson var nära där. Niklas Kindvalls 12:e allsvenska mål den här säsongen och leder alltså den interna skytteligan. Andreas Bild försökte med en boll fram till Niklas Persson som blir allt mer offensiv. Och det är klart, nu ligger laget under med 0-2. Ser vi det hela en gång till. Han är väldigt skicklig på att hålla försvararen ifrån sig i de här lägena, Niklas. Spelat allsvenskt i AIK och IFK Norrköping förut. Sen var han nere i Hamburg i Tyskland ett par säsonger. Det blev inte så lyckat. Han gjorde 19 matcher i Bundesliga över 2 säsonger och 2 mål. Tveksamt domslut detta, tycker jag. Det händer allt för ofta att domarna dömer för obstruktion när försvararen egentligen inte gör något fel mer än att han råkar stå där. Tommy Jönsson. Mattisson. Och före är Jens Svensson. Malmö kan i lugn och ro flytta över spelet till höger till Mattias Tylander. Irmola, Mattisson. Tylander. Enqvist. Gudmundsson. Fredrik Bild som har en lång tå, brytningssäker. Precis som pappa Pio var en gång i tiden. Fint gjort av Kristoffer Olofsson. Lasse Johansson. Andreas Bild. Johansson igen, så kommer Osmanovski i ryggen på honom. Och så Virmola. Lasse Johansson och Gudmundsson. Lasse Johansson vinner den närkampen. Här då, Thordarsson. Erik Gustafsson, Andreas Bild.
till Lasse Johansson. Som lyckas hålla bollen i alla fall, så lyrar han den inåt mitten och så är det missförstånd. Mellan två Malmö-spelare, men det ordnar sig ändå. Kylander tror jag som nickar den på Jörgen Olsson. Så kommer Öster igen. Lasse Johansson. Där borta finns Eklund. Där fanns också Mattias Kylander. Niklas Kindvall sätter fart. Det blir en spelare, nästan den andra. Ett härligt driv i steget, Niklas Kindvall. Just nu är Malmö FF alltså bara en poäng efter IF Göteborg, två poäng efter Halmstad. Men det... Men då ska vi ju veta att både Blåvitt och Halmstad spelar ju. Ja visst, det finns en teoretisk chans att för MFF att bli svenska mästare, men den är teoretisk. Då ska alltså Blåvitt, både Blåvitt och Halmstad förlora sina nästa matcher. Ja. För att de ska ha en liten chans i sista omgången, och även då är chansen liten. Hans Eklund, Stefan Thordarson, Mattisson. Emellan den här Hans Mattisson, nummer 6, hittade Malmö FF i Husie IF. En division 3-klubb i Malmö för 2 år sedan. Han har utvecklats enormt och är alltså ordinarie på MFFs mittfält. Osmanowski får frispark med sig. Skymtade tidigare Lasse Larsson på MFFs bänk. Han är ju assisterande tränare. Och han ska ha frispark för det där. Daniel Andersson. Niklas Persson. Andreas Bild. Ja, Kylander såg var Fredrik Bild hade tänkt att passa någonstans till Niklas Persson. Eklund. Fredrik Bild. Ringer både Fredrik Gustafsson och Olofsson, och det är hörna. För Öster som behöver ett mål om det ska bli match av det här igen. Nu ska vi se på två bröder Bild här i straffområdet. Andreas och Fredrik, bra huvudspelare båda två. 3-10 med målen förbi den bägge, och Björn Enqvist kan spela fram till Yxle Osmanowski. Han har Svensson i ryggen, lämnar över till Kindvall som kommer i fart. Han är så Osmanowski, nu ser Enqvist, och längst ut till vänster fanns också Gudmundsson. Istället är det kontring åt andra hållet. Andreas Bild. Bild. Stannar upp spelet något. Stefan Thordarson. Törs han skjuta? Nej, han spelar till Eklund. Och så kommer då en lyftning förbi Thordarson. Olofsson. Skarvade den. Tommy Jönsson. Kunde pika undan målen. Och Öster biter sig kvar genom inkast. Jens Svensson. Kristoffer Olofsson. Han tog lite för lång tid på sig där, Andreas Bild. Stannade upp och spelade hemåt istället. Annars är han ju en mycket skicklig passningsläggare, Andreas Bild. Sökte efter en avgörande passning naturligtvis, men fann inget bra alternativ. Thordarson, Virmola som är högst. Kylander rakt i baken på Andreas Bild. Niklas Kindvall. Olofsson, Persson. Ja, Eklund är där, ja, det blir hans. Det är hans på Jörgen Olsson. Thordarson försökte skarva den vidare till Hans Eklund.
Ska vi se om den här frisparken blir bättre än den förra. Nu är det inte Stefan Thordarsson som skjuter i alla fall. Han vandrar därifrån. Det är Andreas Bind. Och det är nummer 15 Fredrik Gustafsson. Samt nummer 19 Niklas Persson som diskuterar. Jag tror att han ligger bäst för Andreas Bild. Han är nog sugen på tårarna. Men det är bra långt ut. Det är säkert en 10-12 meter ifrån straffområdeslinjen. Så kommer Bild. Det är ett tungt skott rakt på Johnny Feder. Han har ett bra tillslag, Andreas Bildt, men som sagt, det gick rakt på Johnny Fedel och beredde honom inte några som helst bekymmer. Andreas Bildt som inte har blivit så bra som många här i Växjö hoppades. Han är en tekniskt begåvad spelare, men anses vara lite loj och lat emellanåt. Aningen långsam också, han är ju stor. Men visst, det är en skicklig spelare på många sätt och vis i övrigt. Daniel Andersson, också prov på skicklighet. Tommy Jönsson. Niklas Kindvall, men det är också här. Ja, det är väl tveksamt om Niklas Kindvall kan bli en lika bra målskytt som farsan uppe på läktaren var en gång i tiden. Ove som ju blev skyttekung här hemma i Sverige. Det följer det här, Daniel Andersson tar för sig och det blir en frispark i det här. En ny frispark utanför straffområdet i betydligt bättre läge än tidigare. Snabbt slaget till Eklund. Men Sten Johansson vill ha ordning och reda innan den frisparken får slås. Ove blev ju skyttekung hemma i Sverige 1966. Man blev också skyttekung 4 år i rad i Holland. Här ser vi Daniel Anderssons attack på Andreas Bild. Som ju hjälpte till en smula där får vi väl säga också. Nu har Hans Eklund klivit fram. Jag tycker han det får vara någon ordning på det här med frisparkarna. Ja, vad är kort? Har du kort någonstans? Har du kort någonstans, säger Bosse Axberg. Hans Eklund. Och så är det väl Tylander som... Ja, nej, det är Stefan Thordarsson som har en liten privat uppgörelse med Virmola. Och så blir han tillsagd av Sten Johansson, så kommer det en ny signal. Hans Eklund klippar fram och skjuter. In i ballen, mål! Hans Eklund reducerar på frispark. Hans 107:e allsvenska mål. Ser vi frisparken i repris. Skruvar den touchar någon i muren, ställer Johnny Fedel. Den är slagen med känsla när man har lite tur för den touchar faktiskt Niklas Kindvall. Vad ser vi Fedels agerande? Och vi ser där att han blev helt ställd. Han var på väg åt höger Johnny Fedel men bollen ändrade riktning och det var precis i rätt ögonblick först att få den här reduceringen. Psykologiskt viktigt mål i slutsekunderna av den första halvleken. Yxlås Manowski gav MFF-ledningen i den 11:e minuten. Niklas Kindvall spädde på i den 35:e och så reducering då Hans Eklund på frispark i den 45:e matchminuten. Ja, det har varit en ganska bra första halvlek. Vi ska få intervjuer ifrån inneplan. Varsågoda. Det såg ut stabilt ett tag, 2-0, men det var synd på det här målet för er del. Ja, nej. Vi har lite otur där i slutet. Den tar på mig i huvudet för att sparken går in. Så det... Sånt livet. Annars slog du till väldigt vackert 2-0-målet. Vi ska titta på det här. Om du tittar ner i monitorn så ska du få kommentera det själv.
Ja, nej. Han kommer ut och lyfter över honom, så ja, så blir det mål. Det var iskallt. Hade du bestämt det tidigt? Nej, det hade jag inte. Ni kommer lätt runt deras backar. Är det här något ni hade planerat innan? Nej, jag tycker själv att det är ganska jämnt. Så vi får se i andra hand. Jag hoppas att vi kan göra något till. Okej, tack så mycket Niklas. Vi har med oss en målskytt här också, Hans Eklund. Det var skönt för er. Ja, det var psykologiskt viktigt. Vi har inte varit med i matchen, så det var viktigt för oss. De har trängt igenom lätt i er backlinje. Och ändå har ni gjort en rokad där under Bosse Axbergs ledning. Vad beror det på? Ja, vi har en ny högerback, så det är lite ovant för han att spela. Men samtidigt har Malmö trillat boll bra och utnyttjat vårt försvarsspel. Så att vi får skärpa oss i andra halvlek. Om du tittar ner i monitorn där så ska du få se ditt mål. Ska du få kommentera det själv? Ja, jag fick en bra träff och tar en i muren där i en riktning som ställer målvakterna. Så att, det var en hård frispark. Med tur som när det ändrar riktningen. Det kändes lite typiskt Öster ett tag. Ligger under med 2-0. Ni skapar ändå några chanser men lyckas inte få in det. Men så gör du mål. Det var ju typiskt Öster det också. Ja, vi är på gång nu. Det var ett viktigt mål detta, så vi får köra vidare nu. Okej, tack så mycket. Tack. Statistik från den första halvleken. Och ja, noterbart är att MFF haft bollen betydligt mer än Öster. Ja, så har det ju sett ut nästan hela hösten. Malmö FF har haft bollen mycket i höst därför att de är så rörliga och så skickliga. Och de har varit även i den här matchen. Här ser vi ytterligare statistik ifrån den första halvleken. 10-4 i avslut för Öster. Den här statistiken är dock lite vilseledande eftersom flera av de här avslutningarna inte på något sätt har varit farliga. Ja, Stefan. Annars får vi säga att det var en ganska trevlig första halvlek trots allt. Vi fick se tre mål och prov på lite av Malmös skicklighet. Ja, de är väldigt rörliga, skickliga. De har många tekniska spelare. De ställer om snabbt från försvar till anfall. Och det är roligt att båda de här spelarna som vi presenterade förut, Yxel Osmanowski och Hans Eklund, har gjort varsitt mål. Niklas Simbal har varit väldigt företagsam också. Roligt också att Öster fick den här reduceringen. Roligt för matchens skull. Jag tror att det kan bli en mycket intressant andra halvlek. Ja, vad tror du nu då? Kommer Öster att kunna fixa det här? De har ju skapat en del målchanser, men det har inte varit så heta, inte så vassa målchanser som MFF har vaskat fram. Nej, Malmö FF ser farligare ut varje gång de går till anfall, även om de har sprungit offside i onödan några gånger. Både Kindvall och Niklas Gudmundsen, men det ska bli intressant. Det är klart att Öster måste trycka på nu och det skapar ju möjligheter för så kvicka spelare som Kindvall, Gudmundsen och Osmanowski i kontringsspelet. Bo Axberg, ny tränare i Öster alltså, och så här berättar han om den dagen spelar en attraktiv fotboll. Det är ju stora förändringar som de har genomgått den här säsongen. Tyson har ju genomfört ett helt annat spel. De spelar fler passningar inom laget, håller den längre, spelar kortare överhuvudtaget och kanske en större rörlighet än vad de hade förra säsongen. Vi ska dock komma ihåg att när Rolf Zetterlund kom till Malmö FF så kom han till ett lag som nyss hade nästan ramlat ur allsvenskan. De kom 10 året innan. När han lämnade dem förra säsongen så låg de 2. Så jag menar, Rolf gjorde ett mycket bra jobb i Malmö FF. Men sen kan man ju säga att laget har blivit mer attraktivt att titta på den här säsongen. Okej, nu ska vi ner till inneplan och till Tommy Svensson tror jag där nere. Ja, Tommy Svensson, efter 7 år som förbundskapten sitter du nu på läktaren idag som privatperson. Hur känns det? Ja, jag har knappt hunnit känna efter. Jag tänker inte att det är så stor skillnad än. Jag tror inte jag märker skillnaden för nästa landskamp spelas egentligen. Men det är klart, jag kan ju sitta och titta på... Till Niklas Kindvall som försöker chippa bollen över målvakten. På returen är Osmanowski framme. Hans 10:e mål i år. Och så då Öster som försöker, det är Lasse Johansson som har en bra möjlighet. Han försöker chippa bollen över Johnny Fedel som får ut en hand. Och så det här vassa kontringsspelet som Tommy Svensson bland annat talade om. Bra djupledsboll av Mattias Tylander till Kindvall som är mycket säker i de här situationerna.
Han håller undan försvararen och chippar bollen elegant i mål. Och så Hans Eklund via Niklas Kindvall i den 46:e minuten, och Bosse Axberg är naturligtvis mycket nöjd över det där reduceringsmålet som ger den här matchen fortsatt liv. Vi ser här att Johnny Fedel är på väg åt fel håll, men har inte en chans än när bollen touchar Niklas Kindvall. Det finns väl, Stefan, egentligen inga anledningar till förändringar i något av lagen? Nej, inte som det ser ut nu. Det ska bli intressant att se om Niklas Persson kan fortsätta vara så offensiv på vänsterkanten som han var i första halvlek. Jag tror vi har en skarpskytt, en gammal skarpskytt och allsvensk skyttekung på inneplanen, nämligen Jan Lildamma Mattsson. Jan Lildamma Mattsson, före detta skyttekung i allsvenskan, numera ungdomstränare för Öster. Har Öster någon framtid? Du om någon borde väl veta, du som ser ungdomarna som kommer. Jo, det tycker jag, och det ser man väl lite idag. Det är väldigt många unga spelare på planen som kommer via det här laget som jag då har tränat innan. Så att, och det finns väldigt många bakom också, så jag tror väldigt mycket på Öster. Men är det inte svårt att ta det här steget ändå från junior och bli en riktigt bra seniorspelare? Det är det på sätt och vis, men i Östers A-trupp idag så är det 12 av 22 som är från det här laget. Och det är lite svårt i år, men nästa år om vi klarar det här så blir det ett väldigt bra lag. I dagens Dagens Nyheter så sa Benny Lennartsson att i svensk fotboll så tränas det alldeles för lite. Hur mycket sköter ni träning och så? Ja, för det första får ju Benny stå för de åren. Vi tränar väldigt mycket. Vi tränar ju 6 pass då med U-laget, och sen tränar de då 2 eller 3 pass till med fotbollsgymnasiet. Så dessa spelare ligger mellan 8 och 10 pass i veckan. Och mer tycker inte jag man kan träna fotboll. Okej, tack så mycket Jan Lildamma Mattsson. Han tror alltså att det finns en framtid för svensk fotboll, och det gör vi väl allihopa. Definitivt tror vi det, och vi tror också att den här andra halvleken kan bli spännande. Det står alltså 2-1 till gästande Malmö FF. Ja, det var en skarp skjut som sagt var Jan Lildamma Mattsson. Bra skott och många lyckosamma år i Tyskland som professionell. Lyckades dock inte i landslaget, gjorde inte ett enda mål i blågul dräkt. Det är lite märkligt. Han vann ju som sagt den allsvenska skytteligan 3 år i rad. Öster försökte, men det blev kortvarigt. Mattias Tylander för MFF. Björn Engqvist. Tylander. Engqvist. Ja, Osmanowski. Tylander. Tommy Jönsson avancerar. Bra läst utav Jens Svensson som tog ett par steg framåt, och så kan Jens Svensson anfalla också. Ja, förlåt, det är Lasse Johansson. Lasse Johansson som går mellan 2 stycken MFF-spelare. Kristoffer Olofsson. Fredrik Gustafsson. Han är i straffområdet och klackar ut den till Lasse Johansson, hade tänkt. Ja, fyndigt Österspel. Ska säga det också. Jag har följt det här, Fredrik Gustafsson och hörna, att det är nytt säsongsrekord här på Värnsvallen när det gäller publik. 7212 åskådare sen i Fredrik Gustafssons klack. Fredrik Gustafsson som också är hörnskytt från båda håll. Tordarsson där! Träffar rakt på Daniel Andersson. Fredrik Gustafsson. Lyftningen då. Stefan Tordarsson föll omkull. Christer Olofsson lika så i mitten. Christer Olofsson som linkar lite grann. Vi har en
Jens Eklund som trampas på bakhasen utav Tylander. Eklund igen då, lyftning! Virmola nickar undan, andra bollen tas om hand utav Fredrik Gustafsson. Jagas utav Mattisson. Får in inlägget, där är Tordarsson. Och där är Niklas Persson. Jag måste fortsätta att berömma Niklas Persson som är så anfallsvillig och som tar sig fram i till och med avslutande positioner här. Och det är roligt att se, för det är en bristvara i svensk fotboll. Vi har allt för få ytterbackar som vågar gå över mittlinjen och som kan göra något konstruktivt och vettigt när de väl gör det. Kindvall. Springer Osmanovski i djupled. Lite frisk får den på sig. Jens Svensson skickligt gjort. Och så är det Daniel Andersson. Tylander. Gudmundsson. Tylander igen. Osmanovski. Tylander. Hans Eklund. Som får frispark. Så det där. Eklund. Niklas Persson. På Tylander. Stormar Tordarsson fram. Gustafsson. Olofsson fram. Kristoffer Olofsson. Och det är Gustafsson, Olofsson och Tordarsson. Löpvilja i mitten, Andreas Bild. Stor. Trycker undan lilla Osmanovski. Tordarsson. Sökte Eklund, så det är motlägg. Och så är det Hans, ja, Hans Eklund är där. Till Malmö-spelarna har det till offside. Tylander vänder sig ut mot kanten. Och Gastan. Eklund. Vänder bort Enqvist som faller. Niklas Persson. Kommer lyftningen då mot den första stolpen och bollen ligger där framför fötterna på Stefan Tordarsson för ett ögonblick. Öster har börjat andra halvleken mycket bra. Spelar beslutsamt och aggressivt när de närmar sig Malmö FFs straffområde. Det är lyftning, Niklas Persson. Var är Tordarsson? Han är där, försöker sig på en cykelspark. Men då sparkar han också Virmola i ansiktshöjd och det blir frispark för Malmö FF. Ja, han är tuff den här Tordarsson och Axberg har sagt att han är totalt hänsynslös mot sig själv i straffområdet när det nalkas målchans, precis som sin farbror i det avseendet. Ja, sådana spelare är ju viktiga att ha. De är inte roliga att möta, men de är bra att ha i sitt lag. Faller Kindvall, men han får frispark med sig. Två-ett till Malmö, men det är Öster som just nu spelar bättre, skapar de flesta chanserna. Men som sagt var, Malmö har ju under hela matchen varit bra i kontringsspelet och Osmanovski får ingen hörna därför att han knuffar Österspelaren i ryggen dessförinnan. Christer Frisk. Ja, det var svårt att protestera mot det domslutet och det gjorde inte Osmanovski heller. Han bad om ursäkt. Fredrik Bild, rakt på Tylander. Daniel Andersson, så kommer Tordarsson bakifrån. Tylander upptäcker faran. Niklas Persson. Fredrik Gustafsson. Kan vända på Lasse Johansson. Ja, han får bollen där. Lasse Johansson mot Tommy Jönsson. Kommer lyftningen för Eklund och inte fram till Tordarsson. Lasse Johansson får en ny chans där. Spelar den blind snett inåt bakåt. Rakt på Gudmundsson. Kindvall och Jens Svensson i en duell. Och så Lasse Johansson. Kan han ta sig runt? Ja, då, han lyckas. Han Tommy Jönsson. Så spelar han blind snett inåt bak igen. Men Öster tar hand om andra bollen. Där är Eklund som klackar den neråt. Lasse Johansson kommer inte åt bollen. Och Malmö kanske kan kontra. För Yxel Osmanovski tar fart på
i mitten. Men Kindvall väljer att springa själv med bollen och blir av med den. Eklund. Ut till Lasse Johansson. Johansson och Osmanovski inlägget då. Där är Tordarsson och Fedel. Och så försöker Tordarsson liggande greppa tag i Fedel. I desperation. Och så det är lite buttrigt mellan de båda spelarna. Ja, det är en bra prestation av Lasse Johansson. Som får in bollen med högerfoten faktiskt. Och sen är det Tordarsson som försöker koppla något slags grepp på Fedel. Eller om han skakar hand, men jag vet inte om. Tackar för senast. Ja, det är nu bra. Ja. Det är snabba dragningar på små ytor av Osmanovski, men Öster får tag i bollen. Det är Eklund som jagar Jörgen Olsson och så får Olsson frispark. Eklund tar för sig lite väl mycket, springer in i Jörgen Olsson, menar domaren på. Linjemannen också som vinkade febrilt. Kulander. Daniel Andersson släpper den förbi sig till Mattisson. Kulander. Osmanovski. Kulander. Så blir Kindvall ha bollen. Han är helt alena ute till vänster. Bollen kvar i mitten. Hallå, ropar Kindvall. Står och vinkar ute till vänster. Ska vi se om Mattisson ser honom. Ja, försöker nå till Daniel Andersson. Och så Eklund. Hans Eklund. Gilmore offrar sig. För offside. Offside på Osmanovski. Den får du ta på egen plan, Alvarna. Det är svårt att få det till offside, Niklas Persson. Flyttar Öster fram och det är många som vill ha bollen. Tordarsson och Olofsson. Bollen mot Kristoffer Tordarsson, förlåt. Daniel Andersson. Fredrik Bild. Det är helt klart så att man försöker störa Malmö tidigare i den här halvleken. Kanske sätta press på Virmola framför allt. Eller på Johnny Fedel. Eklund. Tordarsson till Niklas Persson. Öster har mycket folk i straffområdet. Inlägget kommer. Och Niklas undrar utav Daniel Andersson. Och så Kulander. Genast har en Österspelare på sig. Men det löser han bra. Osmanovski och Fredrik Bild och inkast för Öster. Men Osmanovski vill ha det till MFF-inkast. Christer Frisk. Kulander har svar för en bra match. Och så Enqvist mot Niklas Kindvall. Kindvall tar med sig bollen. Kindvall är fri. Ja, han väntar upp Jens Svensson förbi Jens Svensson. Så tittar han snett inåt bakåt. Så kommer passningen. Christer Frisk i hörna. Kom lite ur skottvinkeln Niklas Kindvall. Inte så lite heller. Rejält ur skottvinkeln. Hörna. Jörgen Olsson finns där inne. Ja, det är elegant. Och Niklas Kindvall som försöker. Nu kan det bli kontring. Det är en stycken, en Österspelare mot fyra stycken MFF-are. Men det är inte vilken Österspelare som helst. Det är Hans Eklund. Det hjälper inte den här gången. Osmanovski offside. Fortsätt spela. Niklas Persson. Att en fartfylld andra halvlek. Eklund igen. Lasse Johansson. Fortled för att sätta press på Tommy Jönsson. Kindvall. Mattisson. Daniel Andersson. Nu står man stilla i Malmö. Daniel Andersson och bollhållaren har få alternativ.
Men det beror till stor del på att Öster spelar så aggressivt. Jobbar med press och understöd högt upp i banan. Lindqvist sitter ute i Niklas Hindvall. Ett tidigt lågt inlägg. Osmanovski en pull. Lasse Johansson kan hålla bollen kvar i spel. Så får han inkastet med sig. Niklas Hindvall. Han visade ju prov på sin titta här. Teknik med den där bicykletan och dessförinnan på sitt fina löpsteg när han gled loss till vänster i straffområdet, men han kom för långt ner mot kortlinjen för att komma till skott. Eklund. Eklund i ryggen på Tommy Jönsson. Fredrik Gustafsson. Fredrik Gustafsson som är snabb. Som kommer runt och får in bollen. Andreas Bildi högt upp. Där är Kristoffer Olofsson som tar sig fram. Och kommer ur skottvinkeln. Spelar ut en för inlägg. Och Andreas Bildi där inne och stångas. Det är nog riktigt att ha Andreas Bild där uppe nu. 190 lång. Skapar oreda. Jens Svensson. Inlägg. Hans Eklund upp. Bollen till Niklas Persson. Persson till Fredrik Gustafsson, rakt på Virmola. Det är inte över ännu. Kristoffer Olofsson, inlägg. Där är Stefan Thordarsson. Konstant Östbykvick. Mycket bra period av Öster här. Jag tycker även tränaren Bo Axberg som har uppnått resultat med det han förmodligen sa till grabbarna i paus. Thordarsson får inte riktigt träff med skallen där, men det var ett mycket bra anfall av Öster som bet sig fast i närheten av Malmö FF straffområde. De hade 3-4 halvchanser innan Thordarsson fick det här inlägget. Tommy Jönsson, Hindvall sprang på vänsterkanten, Gudmundsson istället. Daniel Andersson till Mattias Tylander. Motlägg. Ofta så går de till det försvarande laget, i det här fallet Öster. Hans Eklund får frispark. Jörgen Olsson som tar Eklund hårt i ryggen och Eklund tittar lite mot domaren. Tyckte vi kanske att han skulle få fortsätta spela där, att fördelsregeln skulle gälla. Ja, det tycker jag också. Det var lite okänsligt av Sten som annars har gjort en mycket bra match, men han borde avvakta till den situationen. För att ha en chans mot ett så bollsäkert och tekniskt lag som Malmö FF så måste man spela aggressivt, så som Öster har gjort nu. Försöka vinna bollen tidigt. Stefan Thordarsson. Då backar man och hamnar för djupt i försvarsspelet. Då får man jättestora problem. Eftersom man är så skicklig. Kinvall fortsätter att imponera. Yxel Osmanovski in i straffområdet. Osmanovski har med sig Gudmundsson. Försöker själv att avsluta. Han har ett härligt steg, Niklas Kinvall. Påminner mycket om pappa. Titta på Tylander! Ska följa det här Tylander också. Han påminner mycket om pappa Oves steg. Vi får se det här i detta nu. Kinvall lyckas inte göra tunnel på Niklas Persson. Ibland verkar det som om man inte rör gräset när han springer. Han påminner lite om en gasell. Niklas Kindvall faktiskt. När han har det här flytet som han har just nu. Det var en annan ton i fällan under målsäsongen som sagt. Men det är klart, gör man inga mål och i forward så får man ju räkna med att sitta på bänken. Ja. Han tyckte inte om det, Niklas. Han älskade väl inte Frans Tyson i våras, men jag tror att de är kompisar nu. Här ser vi
Bosse Axberg ritar pilar. Eller vad han nu gjorde. Det kan vara ett byte på gång i alla fall. Eklund ska nicka den, men den når inte fram till Niklas Persson. Jörgen Olsson ställer högt och långt upp. Osmanowski, Christer Frisk får en fot på bollen. Så jagar han Jens Svensson. Och känner sig stressad. Fortfarande 2-1 till MFF. Samtliga tre mål gjordes i den första halvleken. Osmanowski öppnade målskyttet i den 11:e minuten. Kindvall gjorde 2-0 i den 35:e. Och så i slutminuten av halvleken så reducerade Hans Eklund på frispark. Eklund som har bollen där. Spelar ut den till Niklas Persson. Svarje Persson då. Tillbaka till Hans Eklund. Så Daniel Andersson. Niklas Gudmundsson. Osmanowski. Fredrik Bild. Lasse Johansson. Tre österspelare mot sju MFF-are. Andreas Bild. Olofsson. Det är Blomqvist tror jag som ska komma in. Anders Blomqvist. Som ju tidigare var ordinarie. Spelade på topp till Hans med Hans Eklund. Men när Bo Axberg kom så valde han att använda Stefan Thordarson. Tillsammans med Eklund längst fram. I början valde han att spela med en spets bara 4-5-1, men då upptäckte han att Hans Eklund blev alldeles ensam på topp. Kristoffer Olofsson som ju har varit så lyckosam i höst, 19-åringen, han har inte varit lika framträdande ikväll, men det kan ju bero på motståndet också. Han har sprungit mycket, men som du säger inte fått ut speciellt mycket av sitt springande. Ja, möjligen på decimeter offside. Men det räcker ju. 20 minuter spelat utav den andra halvleken när Andreas Bild provar ett volleyskott. Andreas som ju var tränade med Nottingham. Han var aktuell för Nottingham i vintras, men det blev ingenting. Han tackade nej. Två stycken byten. Det är Rickard Axberg och Anders Blomqvist som ska in. Och ut då Jens Svensson, ytterbacken, högerbacken. Så ser ut som Stefan Thordarson också vandrar av planen. Ska vi göra klart för andra byten också? Ja, det stämmer. In kommer den allsvenska debutanten, nummer 23, Rickard Axberg. Rickard Axberg, allsvensk debutant alltså. Det är ju en spelare som kommer ifrån Lilldammas fina ungdomsskola här, Tipselit i Växjö. Han har fått fram flera spelare till A-laget, Jan Lilldammar Mattsson. Överhuvudtaget så har Öster hittat många duktiga spelare från skogarna. Här är Gudmundsson, Mattias Kullander. Hans Eklund. Utanför finns där Axberg. Och hundradelen för sen. Tommy Jönsson kom lite före. Så kommer Lasse Johansson. Stöter fram den till Eklund. Och så är det Johansson igen, och det är Johansson igen, och det är Johansson igen, och det är alldeles utanför. Ja, vad en fin ride utav Lasse Johansson.
Ja, han har inlett i andra halvleken mycket bra och företagsamt. Tar han sig mitt emellan två MFF-are. Försöker chippa bollen i mål, men Fredrik får upp en näve. Ja, den hörnan förlängs av Andreas Bild. Blomqvist. Daniel Andersson. Det är Daniel Andersson utmärkt. Hårt trängt. Och den där bollen byggs Losmanowski. Gudmundsson spelar uppoffrande. Osmanowski läge och Niklas Kindvall ute till vänster. Kindvall till Mattisson. Mattisson kan få skottläge. Nej, det får han inte. Det är bra täckt av Fredrik Bild som bollen släppt inåt bakåt. Fredrik Gustafsson undan med bollen. Andreas Bild. Gudmundsson. Frisk. Litacklade. Gudmundsson fick ont. Riktigt ont. Och Daniel Andersson upptäckte det. Ja, inte han, men Tommy Jönsson. Ser vi Christer. Ja, det är Christer Friska som går in. Satsar friskt. Brutalt är jag, och han ska passa sig, för han fick ju en varning i första halvlek. Och, ja, det var alltid ett gränsfall det där. Han kunde fått ett kort till här och därmed blivit utvisad. Och i så fall avstängd från den viktiga sista matchen. Ja, det ska bli intressant att se om Öster orkar fortsätta att spela så aggressivt att försöka vinna bollen tidigt på Malmö FFs planhalva, att störa MFFs backlinje i uppspelsfasen. Niklas Persson har inte attackerat lika flitigt som han gjorde i första halvlek, men å andra sidan har ju Lasse Johansson klivit fram på andra kanten. Skapat ett par riktiga farligheter. Kindvall kommer inte förbi Rickard Axberg. Kindvall igen. Syns att han fick bli roligt med fotboll nu. Och varit aktiv på planen, Niklas Kindvall. Blomqvist. Ganska hårt slaget inlägg. Kulander för undan den. Fredrik Gustafsson. Gudmundsson. Kindvall. Slår han bollen till Gudmundsson. Osmanowski söker sig in i mitten. Gudmundsson då. Osmanowski! Han ger kuss i nicken. Yxel Osmanowski. Bra MFF-anfall. Inlägg av Gudmundsson. Nick av Osmanowski. Men framförallt en härlig passning av Niklas Kindvall dessförinnan som visar att han inte bara en avslutare, han har blick för spelet också. Blomqvist som springer ensam och stöter på Malmö försvaret. Den här konstanta pressen, hårda forecheckingen som Öster använder sig av här för 10 minuter i kvarten, har kommit av sig. Man har inte orkat. Det är riktigt så aggressivt. Andreas Bild, Hans Eklund. Rickard Axberg. Han försöker sig på ett skott därifrån. Risk vågat av den allsvenske debutanten Rickard Axberg. Dock var inte hälften vunnit med det skottet. Frågor och synpunkter när det gäller fotboll. Har ni adressen där, svensk fotbollsnamn av kanalplus.se. Mailadressen alltså. Kindvall.
Lasse Johansson, Fredrik Gustafsson, Frisk, Johansson, Andreas Bild. Fredrik Gustafsson om kull, nummer 15, som är U21 landslagsmeriterad. Niklas Gudmundsson som håller undan honom. Ja, han är ju landslagsmeriterad, Gudmundsson. Och satsar nu på att ta tillbaka sin plats i landslaget. Eklund. Hans Eklund. Ja, det är... Klacken Olofsson, det är Eklund, han går inte fram. Inte riktigt, det är Kullander som stänger vägen för honom. Ja, det var ett riktigt klackanfall det här. Två klackar som skapar den här möjligheten, men fel kommer ut i rätt tid. Det är ju två gamla guldlag det här, men det är några år sedan de nådde sådana framgångar. Malmö FF har inte blivit svenska mästare sedan 1988. Öster blev det senast 1981. Då heter tränaren Bosse Johansson, numera förbundskapten i Danmark, som ju är klara för VM-slutspel. Mattisson får frispark. Mattisson. Så det byter på gång. Det är Kindvall som kliver av och in nummer 21 Rune Tavell. En 23-årig egen produkt. Ja, om inte Niklas Kindvall var skadad här så tycker jag det var ett märkligt byte. Det är möjligt att han... Han har känt av någonting eller att han inte orkar. Ja, det är mycket möjligt att det är så. Han tar sig lite på vaden där, såg jag. Tycker Niklas har gjort en mycket bra match. Det har varit planens bästa anfallare. Inblandade i båda målen. Kullander. Niklas Persson. Fredrik Gustafsson. Bältsson kudde av Yxlås-Manowski. Snabbt lagat friska av Niklas Persson. Och får tillbaka bollen av Eklund. Niklas Persson mot Enqvist. Och det är hörna. Hörna för Öster. Han har inte kommit lika frekvent på sin vänsterkant i den andra halvleken som i den första, Niklas Persson. Man har... Täpp till bättre där. 7-1 i hörnet till Öster. Det är Fredrik Gustafsson som slår den som vanligt. Ja, det är Niklas. Och vem är det som gör det? Är det Olofsson? Nej, det är det inte. Det är Fredrik Bild som går upp och nickar in den. Det är Fredrik Bild. Och det är 2-2 på Bergensvallen. Det är... Spelare som ligger till höger och vänster. Det var Mattias Kullander som låg och grinade illa i gräset. Fredrik Bild, vi ser det hela en gång till. Perfekt hörna av Fredrik Gustafsson. Och Bild kommer emellan ett par försvarare och före Johnny Fedel. Och han är stark i luften, vi varnade för honom i första halvlek. Men vad gör Johnny Fedel? Ja, än en gång så kan vi konstatera att han inte är en pålitlig målvakt den här säsongen. Det är en halvhjärtad utrustning han gör och han kommer på mellanhand. Går han ut och ska han vara säker på att han kan greppa eller boxa bort bollen. Fredrik Bild gör sitt första mål, allsvenska mål för säsongen, men det knappast har kommit lägligare. Nej, det kan visa sig vara mycket värdefullt. Ja. Gudmundsson ut och in då nummer 19, Dejan Pavlovic. Som spelade från start i förra matchen mot Degerfors när Niklas Kindvall var sjuk.
Pavlovic som kommer från den fina klubben Högaborg som fostrat många bra spelare genom åren. Henke Larsson och Mats Magnusson med flera. Det intressanta med honom var ju att han försökte för några år sedan ta plats i Helsingborg. Men misslyckades och slutade då med fotbollen. Han började boxas istället och blev skaplig på toppnivå, distriktsnivå i Skåne. Men så återupptog han fotbollsspelandet. Och är ny för säsongen i Malmö FF. Nummer 19, Dejan Pavlovic. Ja, Högaborg har väl inte fostrat så många boxare kanske, men som du sa, det är en plantskola. Mats Magnusson, Henrik Larsson bland annat har kommit därifrån, Joakim Persson. Fin boll. Framåt Blomqvist, Virmola. Löser det hela bra, Bruno Tavell. Får vi reda på vad det var som hämmade Niklas Kindvall? Att han gick av, det var kramp i vaden. Han har ju sprungit oerhört mycket, Niklas. Det var den enkla förklaringen. Ja, annars hade naturligtvis inte Frans Tyson bytt ut honom. Kylander! Som sagt, han var mycket bra, Kindvall. Farsan är säkert nöjd med honom. Där uppe på läktaren. Rune Tavell, Tylander, ja då, Tylander. Får ett nytt inkast på samma ställe som för en 10-12 sekunder sedan. Osmanowski möter. Yxel Osmanowski, grunnan. Han är inne i straffområdet, spelar bollen snett inåt bak. Och det är Dejan Pavlovic som får en fot på bollen. Yxel Osmanowski. Lång boll fram emot Hans Eklund. Här ser vi hur kvick han är i fötterna. Tar sig ner till kortlinjen. Spelar helt riktigt snett bakåt. Det hade blivit riktigt farligt om Pavlovic hade fått träff på bollen. Det blev ingenting av Eklunds kontringschans. Som var samtidigt som vi tittade på Osmanowskis snabbhet. 4-4-2. Säger Bosse Axberg. Stora Daniel Andersson den närkampen, men Bruno Tavell täckte upp bra. Mindre än 10 minuter kvar på Värnsvallen i Växjö. Öster 2, Malmö FF 2. Och alltså en trepoängare för Öster skulle innebära att laget klättrar över kvalsträcket, minstone temporärt. Man går förbi Trelleborg då. Rune Tavell, men Niklas Persson är snabb. Lindqvist till Tylander, Tylander till Andersson, Daniel. Tommy Jönsson. Pavlovic. Tavell kommer inte åt att skjuta, Björn Enqvist. Lundqvist. Vill Niklas Persson ta den 20-25 meter ifrån där regelöverträdelsen hade blivit begången, och det godkände inte Sten Johansson. Även oavgjort är naturligtvis en liten framgång för Öster, för just nu så ligger de 3 poäng före Degerfors och Västerås och 5 poäng före Ljungskile. Malmö då 3 poäng före Örebro. Örebro har ju som sagt en tuff uppgift, möter Halmstad på hemmaplan. Kommer naturligtvis att följa guldstriden här på Kanal Plus och vara på plats på de ställena där guldet eventuellt hamnar. Vi tittar på Fredrik Bilds kvitteringsmål en gång till. Jonny Fedel som kommer helt på mellis
och Bild kan med huvudet göra 2-2. Björn Engqvist. Mattias Thulander. Osmanowski om kull och frispark för MFF. Thulander. Daniel Andersson som gärna skjuter, eller skjuter bra, men gjorde inte den här gången. Hans Eklund. Hans Eklund som har deklarerat att han vill ut i Europa. Han har varit länge i Öster, 11 säsonger. Och hans kontrakt med Öster går ut efter detta spelår. Man vet att Port Vale har varit och tittat på honom. Och det är även snackat om Kina i sammanhanget. Vi får väl se var Hans Eklund hamnar. Men helt klart är att han har gjort sin plikt. Och mer därtill för Öster. Ja, 107 allsvenska mål. Det är inte många som kan skryta med det. Det är själva verket ingen i dagens fotboll, dagens aktiva. Är det jämna och imponerande siffror? Ja, han gör sina 10-12 mål varje säsong. Minst. Mm, minst, ja. Engqvist. Niklas Persson. Hans Eklund. Eklund gör tunnel på Jörgen Olsson. Och Jonas Virmola kommer ut i sista ögonblicket och slår den här bollen. Fräck gjort av Hans Eklund. Runny hörna. I den förra... Nytt inkast. I den förra så... Ja, visst. Ja, vi ser det här en gång till. Samtidigt som det är farligt för Öster. Ja, det var som sagt en fräck tunnel av Hans Eklund här. Och intressant var att Virmola inte tog hänsyn till att Johnny Fedel kom utrusande. Så ser vi den chansen som ni inte fick se hela utav tidigare. Jo, Jonas Virmola tog inte hänsyn till att Fedel kom utrusande utan valde att rensa bort bollen. Möjligen ett tecken på att Virmola inte litar riktigt på sin målvakt. Thulander. 5 minuter kvar av ordinarie speltid på Värdensvallen. Osmanowski. Skott, Daniel Andersson. Det byter på gång. Österbyte. Det är Andreas Bild som går av och in kommer Andreas Ottosson. Målskytt senast mot Trelleborg då han kom in efter en timme istället för då skadade Fredrik Gustafsson. En tung mittfältare. 185 centimeter lång och tung och svår att möta vid fasta situationer. Liksom Dejan Pavlovic. Pavlovic har med sig Osmanowski i vänster inne position. Och får frispark. Han får frispark. Och så Frisk kort. Det är så att Christer Frisk får kort. I så fall är det hans andra. Och då får han heller icke spela i den avslutande matchen mot Degerfors. Gud. Rött. Christer Frisk utvisad. Ja, faktum är att Christer Frisk levde farligt redan för det var 15-20 minuter sen han gick in våldsamt i en situation och fick frispark mot sig. Det här tycker jag dock inte är värt något gult kort. Nej. Snarare en olyckshändelse. Han vände sig om och Pavlovic springer på honom. Just. Så det här läget hade han otur. Å andra sidan kunde han fått ett kort för en förut, ja. 20 minuter sen. Tommy Jönsson har... Som sagt var en känslig vänsterfot. Här är också Thulander. Här står också Björn Engqvist. Det kommer bli Tommy Jönsson. Borde bli Tommy Jönsson. Här är det blir Thulander överraskande.
Överraskade nog också på Lundin, men han stod rätt placerad. Andreas Ottosson, Långqvist. Nu får nog Öster slå vakt om den här poängen. Hans Eklund har en mer tillbakadragen roll, det kan vi konstatera omedelbart. Dejan Pavlovic, Utsmanovski. Paul Lundin som har en riktig hästspark i den här högerskon. Eller insparkar och utsparkar. Daniel Andersson vänder ut till Mattias Thylander. Johan Enqvist. Pavlovic. Malmö igen. Tommy Jensson som vill anfalla. Han slår in bollen. Niklas Persson undan med den. Niklas som har tagit kliv in i planen nu. Sedan Christer Fisk blir utvisad. Virmola kippar den framåt och Svanovski. Det är andra gången som Sten Johansson visar ut en Österspelare den här säsongen. Ja, han har visat ut Stefan Thordarsson en gång tidigare i år. Han kanske inte är alldeles populär i Växjölägret. Eklund! Nej, vad Blomqvist. Nej, det var Eklund, förlåt mig. De var där båda två. Hans Eklund, som har varit proffs, han var ju vinterproffs i Servett för några år sedan. Kommer till Lander. Slutminuten som vi kan konstatera. Till Lander. Ottosson, Lundqvist. Ottosson, Andreas Ottosson, Lasse Johansson, Johan Majell på korrid av Niklas Persson, Paul Lundin. Thylander. Pavlovic offside. Om det här resultatet står sig så innebär det att nu Malmö FFs chanser att ta guld är något mindre än obefintliga. Och att Östers möjligheter att undvika kval är små, men att deras chanser att undvika direkt nedflyttning är mycket stora. Thylander får frispark med sig. Både Eklund och Blomqvist var ettriga som tärjar där ett ögonblick. Med andra ord så tror jag att i sämsta fall blir det kval för Öster. Mycket tyder på det. Och fortfarande så finns möjligheten att att klara sig kvar i Allsvenskan utan kvalspel. Om man skulle besegra Degerfors samtidigt som Trelleborg förlorar sina två avslutande matcher. Och en del tyder ju på det. Göteborg som är med i guldstriden och så Norrköping då, som man har dokumenterat svårt emot på bortaplan. Men matchen är inte slut än. Andreas Ottosson kan inte runda Tommy Jönsson.
30 sekunder kvar, säger Bo Saxberg till Lasse Johansson som kastar inkast, kastar långt längs kanten mot Blomqvist. Och det är klart, med en man mindre så måste Öster bevaka den här poängen. Ja, med tanke på att de låg under med 2-0 så är naturligtvis 2-2 ett bra resultat för dem. Vi konstaterar att mötet mellan Öster och Malmö FF slutar 2-0. Det var ju så att 2-2. Och det var ju så att Malmö tog ledningen med 0-2. Och sedan så kom Then you know that we are not a top team yet, and because a top team doesn't give it away anymore, and two silly goals. First goal was a foul in the last second of the first half. We gave a free kick away, and the second goal is a cross. Schöne comes out, and he's too late. And two goals unnecessary. Goals are always unnecessary, really. But when you're two up, I shouldn't give it away. Do you think that your players became too secure of themselves? No, but of course you know, because they scored the 2-1, it'd be difficult in the second half. We'd be hoping to get to score the third goal, but we couldn't get a third. But at least you keep the nil in the second half, but we couldn't do that. And that's disappointing, because we came 3 points. We needed 4 points out of 2 games to be sure of European football. And now we have to win the last home game to be sure. Niklas Kindvall played really well tonight. Is there anyone else you think were good tonight? Yeah, as a team we played better than last week, of course, because we had some problems, health problems last week. The team that did a lot better, but we know there's still a lot of work to do. Okay, thanks a lot. Vi ska nu se till